Förr i tiden så satte man ut gamla människor på stenar i skogen. Och sen så kom rumpnissarna och åt upp dem. Du skojar. Ja, det gör jag. Jag vet faktiskt inte vad de äter. Jag har aldrig sett dem äta. Vill du hitta på något kul? Ja. Nästa då! Nästa då! Kom igen! Kom igen! Missar oss! Missar oss! Ett till gång! Vi ska göra det! Bara och sikta! Kom igen! Kom igen!